Ja, men hej igen, kära vänner. Jag hade egentligen tänkt vänta med att göra den här videon till imorgon, men jag blev så himla excited. Så jag tänkte, jag måste göra det där experimentet nu. Ja, det vi behöver. Det här är faktiskt till skillnad från många andra experiment aldrig gjort förut. Vi får hoppas att det inte sprängs. Vinäger, bakpulver, diskmedel och så en grej till som jag inte plockat fram, men som jag plockar fram nu. Karamellfärg. Den ligger i en påse för att den färgar så. Jobbigt att tvätta bort sånt från kylskåpet. Det är bara en bra skål. Jag ska bara plocka fram en tesked ett ögonblick. En matsked kan det väl bli. Bakpulver. Ursäkta, så. Jag ska strax, så ska ni få se skålen. Sorry, jag bor så smått så det är svårt att hitta bra filmställen. Diskmedel. Karamellfärg. Usch, jag avskyr fläckar från karamellfärg. Det krävs tandkräm för att få bort det. Eller raklödder. Men det brukar i alla fall funka. Ska bara torka av fingrarna så jag inte får på kläderna. Det är så jobbigt. Och så till sist vitvinsvinäger. Ska jag göra så att ni ser. Får hålla kameran lite långt borta så jag inte smälter mobilkameran. Oj. Gud vad det luktar. Nu borde det ske en kemisk reaktion, tänker man. Oj, jag vet inte om ni ser det, men den växer. Ska vi se, jag ska vända på kameran åter. Den växer, så den kommer nog svämma över snart. Jag använder så sällan bakpulver, så det är väl bara bra att... Vad smart det var som la ner den. Jag använder det nu. Oj, sorry. Sådär. Ja, den här röran växer. Det är vad som händer. Gud, det luktar inte särskilt gott. Nu får jag spara på vinäger, men... Ja, ni ser, det blir som någon slags gegga som sväller upp på något vis. Jag ska prova att smaka. Nej, jag skojar bara. Eller... Jag provar att smaka lite. Nej, aldrig i livet, usch. Nej, jag tror inte det smakar gott. Det smakar med all säkerhet jäkligt illa. Ja, men ni ser, det blir som någon slags vätska som sväller upp.
Sen har jag hört att man kan göra detsamma med bikarbonat och bakpulver och att det blir någon slags kemisk reaktion. Ska vi se. Nej, men gud, vad gör jag? Nej, jag minns i slutet av nian gjorde vi det på nationella i biologi. Jag tror det var något liknande, för jag minns att vi skulle sätta små luftballonger på provrör. Och de blåste ju såklart upp. Att man blandar någon så här heliumgas eller vad det är. Ganska kul. Ja, men ni ser, det är bara gegga. Jag läste om att det kunde bli en rolig gas. Koldioxid. Ja, nej, men typ klassiska kemigrejer man säkert gjorde i grundskolan. Ja, jätteroligt faktiskt. Kul att prova nya grejer. Men antingen delar jag det här senare under torsdagskvällen eller imorgon fredag. Det beror på. Men ha det så bra tills dess. Hej.